Albanien öppnade friskt och fränt och starkt en isande kall oktober eftermiddag på blöt och tung plan. Nilsson över till andra kanten till Joakim Nilsson. Kanske skottläge. Ja. Studsen på den ojämna planen gör skotten som studsar. Väldigt svåra för målvakterna. Och till det kommer då idag den speciella halka som råder. Tern, Ekström, hela tiden med Lektvello i ryggen. Rytz. Hela svenska laget är utom målvakten då är inne på Albaniens planhalva och det kan bli farligt på den här kontringen det är för han är alldeles ensam där borta. Villop. Jag är inte alldeles säker på att han var onside. Men han var ensam. Så att det lyste lång väg med hela det svenska laget. En bit ute. Och här är utledningen enorm för det här man har väntat på hela tiden. Cheo är det väl som loss där. Möjligt att han inte är offside, men jag tycker att han är i linje med sista svensken som är jobb. Det ska man vara det, men vi ska inte skylla ifrån oss. Albanien gör matchens första mål. När han får chansen se oss, vi sköter han den riktigt, riktigt bra. Det sker i 33 minuten. Och det är nu snopet med tanke på den långa svenska pressen. Här är han igen! Det var Ravelli som räddade svenska målet. De Molari tar över bollen. Grekland, Turkiet och Nordirland har fått nöja sig med oavgjort här nere. Bara en gång har man någon lyckats vinna med mer än ett mål. Så det är tufft. Här då, Stefan Pettersson. Nej! Det dyker upp gubbar på mållinjen och klarar. Sveriges överlägset bästa chans. Ungefär i klass med den andra som albanerna hade genom De Molari. Sker det 39 minuter. Strömberg. Joakim Nilsson. Rytz. Aj, jag studsade bollen fel. För Prytt. Nu är det Seo igen mot Hussein. Han gör bort Hussein igen. Sen spelar han. Kanske allt för osjälviskt och då kommer Roger Ljung emellan. Seo, hal som en ål. De Molari är mycket snabb. Nu kommer Hussein att få varning. Det är ganska övertygad om. Ja. Glenn Hussein varnad som andre man i matchen.
Gega var den första. Ni får snart en bild kan jag se. Kameramannen där nere med den rörliga kameran är ute efter Holmqvist som kommer där. Ja, den bilden. Hans Holmqvist. Ja, Prytzen har försvunnit i andra halvlek här. Efter ett duktigt jobb i första. Också. Men det är han inte ensam om i och för sig. knappt 24 minuter kvar för Sverige att försöka få en utjämning mot Albanien som leder med 1-0 alltså. Holmqvist kommer att uppträda på högerkanten och Jonas Tern går in i mitten i och med det här utbytet. Ja, som sagt, det har inte kommit ett dugg på högerkanten från svensk sida i matchen. Ja, Stefan Pettersson lite tur för en gångs skull. Och Holmqvist kommer in och skjuter i mål! Och han har ju då inte varit inne mer än en knapp minut. Hans Holmqvist gör 1-1 för Sverige en knapp minut efter att han kommit in i matchen. Och det är en lika stor kalldusch för albanerna detta mål som det albanska var för de svenska för bortåt en timme sedan. Det är Stefan Pettersson som lite tursamt vinner den här närkampen. Och sen spelar in i mitten. Där Holmqvist avancerar och klipper till med vänster och ställer Mersini utan chans för en gångs skull. 1-1, det var väl härligt. Och naturligtvis precis vad vi behövde. För att förlora mot Albanien, det innebär nog att utsikterna att gå vidare till ett VM-slutspel är väldigt, väldigt små. Kan samla sig till rent av en hel omvändning av den här matchen. Skott av Stefan Pettersson. Som plötsligt börjar lyckas med saker och ting. Sen har vann den där närkampen före målet. Millo igen. Ja, de här ruscherna rakt fram. På en man. Hand. Det är hela tiden farliga. Påminner om de västtyska kontringarna. Här sitter Scheu, målgöraren. Scheu och Millo. Och även Demolari tycks vara specialister på detta. Stefan Pettersson. Igen, plötsligen mycket mer aktiv. Tern, Strömberg. Peter Larsson in mot mitten till Ekström. Och det är mål! Ja, och det är godkänt. Jonny Ekström får göra ett landskampsmål till. Det var ganska länge sedan sist. Och det sker i 71 minuten. Sverige har vänt 0-1 i Tirana mot Albanien till ledning 2-1 på 4 rappa minuter. Här är det Peter Larsson som nickar och Jonny Ekström som avslutar. Plötsligt är det albanerna som har hål överallt i försvaret. Och svenskarna som spelar med självförtroende. Efter det väntar svenskarna bara på slutsignalen. Och Olle Nordin kan dra en djup lättnadens suck. Ja, det var bland det svettigaste jag varit med om. Det var... jag tycker vi ska vara glada över att vi lyckas genomföra den här vändningen för vårt uppträdande. I första halvlek är alltså nästintill katastrofalt. Vi är inte med i matchen och vi uppträdde som vi aldrig hade spelat tillsammans. Vad kom det sig? Mycket svårförklarligt, men jag konstaterar ju att vi verkade inte vara intresserade av att göra ett gemensamt jobb, utan det var mycket arbete individuellt och
faktiskt också verkar det som att vi inte var riktigt beredda på att jobba oss in i matchen. Inte förrän i andra halvlek. Trots alla varningar för att Albanien trots är en stark fotbollsnation. Ja, men... Jag står för vad jag säger nu. Alltså, att det här var en nyttig läxa för oss. Och jag har sagt det till killarna redan, hunnit med, att vi får aldrig ta någonting för givet och tro att andra ska lösa problemen åt oss. Nej. Utan det måste vi göra själva. Ja. Vad tänkte du när du satt på bänken där? Ja, kändes det som en förlorad match? Ja, det kändes jävligt tungt. Och man vet hur svårt det är att vända då när man ligger under med 1-0. Helst då när publiken skriker lite extra på sitt lag och så vidare. Men sen så sa Olle, det är dags att värma och så vidare. Egentligen var det ju inte meningen att jag skulle sitta på bänken alls. Utan jag skulle sitta på läktaren då eftersom jag har en trasig fot. Men det var bra att du kom in. Ja, det var i alla fall kul att få göra mål. Men även om jag har ont i foten nu igen så... På eftervintern och våren mötte England Albanien 2 gånger. Vann borta med 2-0 och hemma med 5-0. Och så dags såg tabellen ut så här. England i ledning på 5 poäng. Sverige en match mindre, 3 poäng. Polen 2 och Albanien ingen. Och så stod vi i början av maj inför matchen Sverige mot Polen. Som kanske var mindre starkt än förr om åren.